Uffe Holmertz kommer. Vi håller på att köra kurragömma. Om en stund då ska vi köra en liten intervju här borta också. Häng med oss, nu kör vi. Rulla vignetten! Uffe Holmertz, välkommen. Tack så mycket. Sjukt trevligt att ha dig här. Ja. Är det bra idag? Ja, det är sjukt trevligt att vara här. Ja, vad bra. Det är det så. Jag tänkte ska börja med det här då. Vi kör ju det här att vi handlar till gästen varje dag då. Ja. Eller varje gång i varje program. Yes. Så att vi ska se om det kommer någon från taket här till dig. Jag väntar med spänning. Här har vi något. En liten falring alltså. Ja visst, vad häftigt. Jag tänkte det. Jag har fått för mig att du är en matlagare. Är du det? Ja, det beror sig på vad du menar med att laga mat. Kaffe, om det är mat. Är det så? Så jag är skitbra på det. Du kör en kaffe? Ja, en kaffe. Men falukorv tycker jag är gott. Och så göra mos till eller någonting. Ja. Kör du den i ugnen då med lite... Ja, och sen gör man såna här skåror i vitt. Och sen lägger i massa grejer där. Det är fint faktiskt. Du kan klippa bort den här. Du kan ta saxen och klippa bort den. Ska jag ta den? Ja, precis. Ja. Kan du ta hem och göra här eller? Ja, det här blir bra. Så och där. Kolla, han vet hur man hanterar saxen. Den var ju fin. Ja, vad de kan göra med plast nu för tiden. Eller hur? Jag funderar lite så här. Du är känd här på kanalen som killen bakom järnverket och sådär. Mm. Lite så här, bakom kulisserna. Så här, vad är det som händer egentligen där? Finns det något spännande skvaller att avslöja? I järnverket? Ja. Ja, det finns egentligen väldigt mycket skvaller att avslöja då som inte tittarna får höra eller se. Mm. Men det kan ju inte avslöja, det vore ju inget skojigt. Jo, nej, men det är väldigt trevliga människor. Det är, det är kul, de kommer med massa inspirationer, de kommer hit. Och sen har jag försökt att hitta människor då som inte alls har samma bakgrund överhuvudtaget. Mm. Så ibland kan man ha då arbetarsonen från Boxholm med moderaten från Norrköping och alltihopa det här. Ja. Nej, det är ett fint gäng och så träffas vi lite privat också. Ja, okay. Och vad vi gör då vågar jag inte säga. Alltså. Oj, oj, oj. Nej. Spännande. Ja. När du var sjuk en vecka så hoppade jag in som programledare. Alltså, gjorde det. Ja, jag och Johan Birat, vi går inte riktigt ihop bara. Varför det? Vi ska se på det. Ja. Kan du rulla det där med mig och Johan Birat där? Hej och välkomna till Järnverket. I dagens program ska vi prata lite mode. Johan, vad tycker du om min outfit idag? Nu är jag färgblind, men jag ser ju alla färgerna som ingår i den norska flaggan. Intressantast var väl under unionstiden när du hade den där sillsalladen uppe i hörnet. Mm. Så du hade en mycket ful blaffa som var en kombination av båda ländernas flaggor. Mm. Han var lika hatad på båda sidor kören faktiskt. Mm. Johan, ärligt talat, jag frågade bara vad du tyckte om min kavaj, okej? Okay? Du kan väl kolla i alla fall på mig. Prata med mig kanske. Pionjärer i Boxholm, förstår du. Ja, både när det gällde elektrisk belysning och lite annat så har vi varit först. Du kan väl så kolla på det. Detta fall. Du är snygg. Så jag har varit livskunskapslärare länge. Inte hallå! Jag klarar ut mitt eget liv. Ignorerar ni mig? Men ni kan åtminstone lära ut av mina missar. Vi går till reklam. Ja, jag vet inte. Det är de svåra att jobba med. Precis så där har jag det, ska du veta. Ja. Att jag har egentligen inte ett dugg att säga till dem. Jag brukar på reklam exempelvis eller att nu tar vi en kort paus. Jag förstår knappt vad han säger där. Virat, han är sköna skötska. Ja, det är det som är så skönt. Och vet att det finns en ställe till i Sverige där de pratar precis så här. I Degerfors. Jaså? Ja. Spännande. De har någonting. Men jag tror att den här dialekten beror mycket på innavel också. Självklart. Det är det med. Ja. Du har ju inte bara gjort järnverket. Du har ju varit på massa andra ställen och massa olika kanaler och sådär. Mm. Jag har haft en liten skrön om en nyhetssändning som blev sjukt pinsam med din hand. Är det något som du vill berätta om? Nej. Du vet vilket jag tänker på. Ja, precis. Jag vet. Men den är borta. Det bandet finns inte. Jo, jag har det. Du kan väl återberätta bara lite för de som inte har hört den här. Ja, det kan jag göra. Det är inte så farligt för jag tror det är preskriberat nu. Det var nämligen så att det hade varit en olycka någonstans i Östergötland. Någon hade sågat av sig sin hand. Och det var inte så skojigt egentligen. Nej. Men när det här inslaget rullade om vi hade en reporter på plats på det här stället, då gjorde jag så här. Och så skojade jag, men just då kom kameran in. Och då fick jag göra så här fort. Så ja, det var en hemsk olycka det här. Och sen pratade vi vidare. Det var men du klarade det utan att börja garva? Och... Ja, det måste man göra. Men det, jag har skrattat har man gjort många gånger. Ja. Lurigt det. Ja. Vi ska lägga på ett litet inslag här så det inte blir så här pinsamt. Nej, och det är inte den där som kommer. Nej, det vet man inte. Kan vi lägga på någonting, något roligt här? Ja,
Ja, då har vi bara en sak kvar då. Det blir lite seriösare. Vi ska köra seriösa frågan. Oh, det hade jag inte räknat med. Nej. Att det skulle bli seriöst. Lite oväntat så. Det är därför jag kom hit precis. En liten hatt har vi här. Så ja. Du får ta en liten lapp där. Jag tar den. Den känns bra. Nej. Den där tar vi. Ska jag läsa den också? Jajamän. Läs på. Dödshjälp, ska vi ha det i Sverige? Oh. Det är upp till den som vill ha dödshjälpen, tycker jag. Om de vill ha det. Jag skulle vilja ha det. Du skulle vilja det? Ja. Ja. Är det så här att man bara, det är bara att stänga av, eller ska man liksom göra någonting av det? Jag eller? Tycker man ska göra ungefär som när man vill transplantera eller lämna sina organ och donera. Att man skriver på först när man är vid sina sinnens fulla bruk. Mm. Och sen jag känner att nej, nu vill jag inte vara med längre. Mm. Jag tycker så. Mm. Ja, men det är inte alla. Nej, men precis. Nej. Det är olika. Var jag tillräckligt seriös? Ja, jag tycker det. Absolut. Vi lämnar det där och så går vi till topp tre såklart. Topp tre, färdmedel till jobbet. Nummer tre, polismoped. Nummer två, rollerblades. Och på plats, nummer ett, piggy ride. Svinbra. Ja, då har vi bara en sak kvar då. Det handlar ju om posten då. Vi ska kolla efter vad vi fått några brev den här veckan. Vi ska se, här har vi ett litet kort då. Så här står det. Hej Andreas, jag tycker att ditt program är okej, men det skulle bli ännu bättre med lite bingo. Så att ja, Britta Persson i Finspång alltså, och Ulf sitter ju kvar här, så tänkte vi skulle spela lite bingo nu. Okej, jättebra. Det är min favoritsysselsättning. Ja, vad bra. Ja. Jag har förberett lite. Ja. Jag har ju lite speciell... Det handlar om den där fotografen förstås. Ja, bingo, ja, precis. Jo, men absolut. Nej, det här är köttbingo. Aha! Ja, det är en liten ny grej som vi har börjat med. Det är en jättefin grej. Det är typiskt småländskt, där jag kommer ifrån. Med tvättsvamp vi ska se. Till och allt, ja. Ja, det är om det blir lite kladdigt. Så här. Så vi ska se om de kan ropa upp några nummer här nu. Ja. Lycka till. Då kommer jag höra dem, eller lägger du det här? Ja, vi hör, så lägger vi ut sen. Ska vi se. Grytebit 5. Gryt 5. Tar vi den? Tar där, så. Lite emellan. Så. Det är lite som i bowling. Ja, precis. Så. Ja. Bog 2. B 2. Jaha, vi kommer fortsätta spela lite här, men vi är tillbaka igen nästa vecka. Vi säger så. Ha det bra. Isterband 5. I 5. Ja, det är... Grytbitar 2. B 2. Bingo! Bingo! Köttbingo! Ja. Gratulerar! Händigt. Du får behålla alla köttbiten här, tycker jag. Tack, vad snällt. Kör den med folkorn och gör en gryta av den. Ja, schysst. Kött kan bli potatismos till, kanske. Ja, ska det nog bli. Jag tror det faktiskt. Ja. Lite lingon och ketchup och lite grejer. Ja, lysande. Ja. Ja, vi säger så då. Ha det så gott. Jag tar med mig honom. Gör så. Ja. Hälsa. Ja.